Tack ska ni ha. Och som av en händelse så, ja, vi har faktiskt en låt som vi kan spela. Den här låten som vi har sparat, den handlar om min farmor. Så lite speciellt för mig, för hon betydde väldigt mycket. Hon fanns alltid där och hon såg oss barnbarn och var en handlingens kvinna. Fanns alltid en smörgås som väntade på honom om man var hungrig eller om man var ledsen så kunde man krypa upp i hennes famn. Mm.